Hej bloggen. Det jag ville snacka om var att jag har snart ett års jubileum på bloggen. Självaste bloggen min. Då har jag haft bloggen min i ett år. Jag följer det liksom längre, men det är faktiskt ett år. Ja, jag vet inte egentligen vad jag ska göra på den dagen, så kan kanske ge mig några tips. För ja, det är trots allt också en läsare mina. Jag vill tacka dig också och läsa bloggen min. För jag är sykt glad för det. Jag har 20-25 läsare till dagen. Och det är faktiskt ganska mycket för mig, men kanske så mycket för dem. Men det är ganska mycket. Så ja, det är inte så mycket mer att säga än det. Men tusen tack i alla fall. Och jag hoppas att jag följer med på bloggen min vidare. Selv om det har gått ett år nå. Tusen hjertelig takk for absolutt alt dere har kommentert meg og gjort mot meg, liksom. Og ja, jeg er veldig glad. Så håper dere følger med videre og leser bloggen min. Selv om jeg av og til har små stopp. For det er fordi jeg har så masse å gjøre på tida. Men ja, tusen hjertelig takk, og videre i påsken, og ja, hilse meg til alle. God klem.